Ja, jag heter Anna Hed Jakobsson, för er som inte känner mig. Och jag är då verksam inom exploateringsarkeologin eller uppdragsarkeologin på Arkeologikonsult. Och vi hade förmånen att få fortsätta undersöka gravfält i Valsta i Norrsunda för 2 år sedan, 2010 på sommaren. Det var jag som tillsammans med Cecilia Lindblom som ledde undersökningarna där. Och hon är inte här, får nämna med en liten bebis. Jag ska försöka presentera lite kring de här grävningarna och i relation framförallt då till den här frågan som seminariet handlar om. I Järnålsökar och fälten färdigundersökta. Och ja, det här är en rekonstruktionsteckning från det gravfält som Gunnar redan har nämnt, som han undersökte i början på 90-talet. Och som många känner till, framförallt kanske tack vare den här fantastiska stora högen som grävdes då. Som var uppförd på 800-talet, en väldigt rik brandgrav, och sen återanvänd under 1100-talet, tidigt 1100-tal, då man grävde ner kristna skelettgravar i högen. Dessutom så var ju högen anlagd på äldre romerska gravar. Och det där är lite spännande, därför att jag tror inte att det här spännande resultatet hade blivit så bra kanske om inte det här hade, den här högen hade undersökts så noggrant som den gjorde. Om man inte hade använt flera metoder utan kanske prioriterat ner till exempel dokumentation av överbyggnad och sånt som ibland efterlyses numera då. I och med att vi grävde de här gravfälten intill. Nu ska vi se, det gravfältet som är stora högen som Gunnar har nämnt redan och som jag upprepar här nu, det är RAF 59 längst ner i kanten här. Vi hade då förmånen att få gräva 3 gravfält intill. Dels RAE 34 längre ut mot sjön Fysingen i öster. Dels halva RAE 57 strax norr om RAE 59. Den högra halvan där, eller östra halvan, den ligger fortfarande kvar. Och att den är delad beror på att Norrsundavägen går där numera. Sen så fick vi också förmånen att gräva RAE 283 längre ner där. Och såklart så får vi ju nu tillfälle att teckna en mycket mer fullständig bild av Valsta och Norrsunda socken tack vare de här grävningarna. Det är ju jättespännande. Jag ska nämna lite grann om vad vi hittade på de här gravfälten. Men jag kommer inte teckna den här bilden av Valsta och Norrsunda socken, utan jag kommer fokusera på några få exempel från de här gravfälten, för det skulle bli alldeles för omfattande annars. Det här lilla gravfältet 283 nere till, i sydväst där, det visade sig vara ett ganska litet gravfält med, från 800-talet. RAE 57 som vi grävde den västra halvan av, det är ett skelettgravfält. Förmodligen anlagt i sent 1000-tal och början av 1100-talet. Enbart kristna skelettgravar. RAE 34 är väldigt likt i sin struktur det gravfältet som tidigare var undersökt, RAE 59. Det är anlagt under romersk järnålder. Sen så är det ett uppehåll på 500 år ungefär, och sen så kommer man tillbaka under vikingatid. Framförallt under 900-talet så har vi ett antal gravar som anläggs där. Ja, för att återknyta till temat här då, om gravfälten är färdigundersökta, så kan vi ju konstatera då att ett av de här gravfälten kände vi överhuvudtaget inte till innan. Det upptäcktes den sommaren tack vare att Länsmuseet och UV Mitt gjorde undersökningar av helt andra fornlämningar på den här platsen. Under en huslämning och i anslutning till en smedja så dök de här gravarna upp. Eftersom vi redan var på plats och grävde de andra gravfälten, så var det vi som fick göra de här undersökningarna. Men bara där har vi ju nästan besvarat seminariets fråga. Liksom, vet vi redan allt? Nej, vi visste inte ens om att det här gravfältet fanns. Så ska man teckna en bild av Valsta utifrån FMIS kanske då, så blir det ju lite fel.
Och det är väl en av poängen är att det här är kanske, de här grävningarna som vi har gjort nu, de är kanske inte så revolutionerande generellt sett kunskapsmässigt, men däremot lokalhistoriskt och ur ett landskapsperspektiv. Om man ska titta på Norrsunda socken och Valsta och Säby, grannbyn, så är ju det här en spännande upptäckt. Man ska inte glömma det, att det är även lokalhistoriskt perspektiv så kan det vara viktigt att gräva de här gravfälten. Och just det här gravfältet visade sig också bjuda på en liten överraskning. Det var då brandgravar från 800-talet, men inte enbart. Och att jag säger att det var en överraskning är för att jag tänker citera Gunnar här, vad han har skrivit om Valsta. Alltså, skelettgravskicket introduceras under senare delen av 900-talet i Valsta, skriver Gunnar i sin livsavhandling. Och citat, det är en helt ny tradition på denna plats som inte förekom under 800-talet eller första hälften av 900-talet. Och på vårt lilla gravfält då så dök det upp två skelettgravar som vi har daterat till 800-talet. Det är en liten grav för ett spädbarn och sen så är det den här stora schaktgraven som innehåller en kvinna förmodligen. Eventuellt kanske också har jag kommit på senaste dagarna här att det även har funnits en man i den här graven. Det kan vara en dubbelgrav. Hur som helst så precis som Fredrik var inne på här, man vet aldrig riktigt vad som dyker upp när man sätter spaden i jorden. Och det är ju spännande. Nu hittade vi den här 800-tals skelettgraven på det lilla i övrigt ganska enkla brandgravfältet. Och det är ju helt riktigt som Gunnar sa där, att egentligen så är ju det här en helt annan tradition än de här kristna skelettgravarna som han undersökte. Poängen här är att den här överraskningen gör ju bilden av Valsta betydligt mer komplex än den vi hade innan. En annan sak som jag tänkte ta upp här, det är ju det här med målsättningar kontra resultat. Vi grävde ju då de här tre gravfälten och såklart så hörsammade vi länsstyrelsens krav som gick ut mycket på att vi skulle förenkla fältarbetet. Enligt kravspecifikationen så skulle dokumentationen, särskilt av överbyggnaderna, förenklas. Vissa moment kunde helt utgå eventuellt och som vanliga dokumentationsmoment. Det vill säga vi skulle nedprioritera det och istället så skulle vi fokusera på det inre gravskicket och framförallt osteologin, benmaterialet. Och det här fick ju vissa konsekvenser. För det var ju utifrån det som vi formulerade våra frågor. Och jag ska ta två exempel utifrån de här gravfälten, från två av gravfälten. Vi hade ju väldigt mycket frågor då just kring det osteologiska materialet och vi hade två osteologer med i fält, vilket var jättebra. Jag kan visa de här bilderna. Det här är från det lilla skelettgravfältet från 1100-tal. Vi gick in där med förhoppningar att kunna hitta en massa spännande skelett. Det här är samma grav i olika stadier av undersökning. Och så här såg det ut när vi kom ner i botten och så här såg det ut i stort sett i alla gravar på det gravfältet. Det vill säga det fanns inget benmaterial bevarat överhuvudtaget. Och där rasade ju väldigt många av våra målsättningar ihop. Den här graven är väl det som var det bäst bevarade skelettet. Där kunde vi åtminstone få ut informationen att han låg med huvudet i väster och det var en man i 25-årsåldern. Sen kan man ju inte säga att den här grävningen var resultatlös för det. Vi kunde ju konstatera då att det fanns 15 skelettgravar här som är anlagda under sent 1000-tal och 1100-tal förmodligen. Fanns nästan inga fynd i gravarna. Det är ett mynt från sent 1000-tal som vi baserar det här på egentligen. Det är ett väldigt enhetligt gravskick. Alla gravarna är nästan uppbyggda på samma sätt. Och det som är intressant också det är att
den här lilla gravgruppen på RAE 59 som Gunnar har skrivit om, de sena skelettgravarna där, de har många likheter. Om än de var mycket mer fyndrika, hade mer med sig i gravarna. Så i strukturen och uppbyggnaden av gravarna som är väldigt lika flera av gravarna på vårt gravfält. Som ligger strax norr om. Så vi tror ju att det här är på något vis fortsättningen på det gravfältet. Eventuellt att det är samma grupp människor kanske som har varit inblandade i det här i alla fall. Så, mitt andra exempel det kommer från RAE 34, det som ligger närmast sjön här. Det gravfältet var betydligt mer omfattande. Det var många gravar och det var precis som RAE 59 anlagt i romersk järnålder. Och sen återbrukat under vikingatid, framförallt 900-tal. Och det var väldigt likt det andra gravfältet också i sin struktur, i topografin och i hur man hade byggt upp gravfältet. Vilket är spännande i sig. Jag ska framförallt lyfta fram, där har vi gravfältet. Jag ska framförallt lyfta fram den hög som låg på krönet på det här gravfältet. Precis som den andra högen med de kristna gravarna, den stora 800-talshögen på RAE 59. Så hade även det här gravfältet en stor hög längst upp på krönet. Och precis som vi redan har hört Fredrik prata om här. Det här med gravars intrikata uppbyggnad och att de ofta kan innehålla väldigt mycket olika handlingar om man gräver dem noggrant. Det kan den här graven få illustrera då. Det är mycket handlingar, invecklade handlingsmönster som inte sällan har pågått under lång tid. Och spåren av de här handlingarna kan man ofta finna i hela konstruktionen. Det gäller inte bara högar, det gäller även enklare lägre, flackare stensättningar och så vidare om man gräver dem noggrant. Men det är kanske mest påtagligt och lättare att upptäcka i högar trots allt. Jag kan också nämna att här på det här gravfältet så fanns det en oerhörd mängd fyndtomma anläggningar. Om man vill kalla det gravar eller inte. De var gravlika i alla fall. Också där blir det ju konsekvenser då när vi hade målsättningar att laborera mycket med benmaterialet och titta hur det var strukturerat, liksom hur man hade deponerat och handskats med benen när det inte fanns någonting i gravarna. Men det fanns ju tillräckligt många gravar för att vi skulle kunna pröva det lite grann i alla fall. Och bland annat den här högen då. Den innehöll två brandlager. Båda är daterade till 900-talet, men det har förflutit en viss tid emellan, oklart hur lång. Det äldsta brandlagret är det som ligger längst ner i kanten där, understa. Det var för en medelålders kvinna som hade fått med sig ganska mycket fynd. Lite högre upp, nästan alltså precis på ytan på manteln, har man sedan brett ut ytterligare ett brandlager. Över en medelålders man. Förmodligen, som har fått med sig häst och lite olika djur. Så. Men annars var det ganska tomt på fynd eller föremål då, i alla fall. Hur som helst, de här brandlagren de rutgrävde. Så där har vi kunnat se vissa mönster. Vi har kunnat se att det äldsta brandlagret förmodligen bränt på plats. Medan det yngre inte är det. Och vi kan också se vissa distributionsmönster i hur man har fördelat ben från olika djurarter och så vidare. Jag kommer inte gå in så mycket på det här för att det är något annat som jag vill berätta om hellre, men där hade vi i alla fall nytta av att vi hade osteologifält som redan då kunde se att här fanns det en potential att gräva på det här sättet och vi kunde också nå vissa resultat då, ur den aspekten. Men ja, det ska jag också nämna att det här översta brandlagret, tror vi, det har man hämtat bålresterna någon annanstans ifrån och möjligen från en boplats, för det innehöll bränd lera och ett degelfragment och lite den typen av föremål som man kan tycka är boplatsrester då. Vilket kan vara lite intressant i sammanhanget. Jag kommer tillbaka till det. Men när vi undersökte den här graven då, så det som var mest spännande med den, det var att vi hittade stolphål högst upp i graven.
ska se om jag kan bläddra tillbaka. Det är den där bild, de här röda runda, den röda runda formationen där. Det har alltså stått en byggnad högst upp på den här högen. Och det var tur att vi, trots vår ambition då att gräva över byggnaden väldigt snabbt, hittade på de här och kunde dokumentera dem. Hade vi redan innan haft en högre ambition kanske att gräva den här högen extra noggrant och stratigrafiskt. Det gjorde vi, grävde stratigrafiskt, men vi kunde gjort det långsammare kanske, så hade vi möjligen kunnat fånga upp relationen mellan de här stolphålen och det översta brandlagret. Vi vet att stolphålen är senare, de är nedgrävda genom brandlagret, men vi har liksom inte kunnat fånga upp om det har varit något lager emellan där, så vi kan inte uttala oss egentligen om hur lång tid som har förflutit. Så vi har inte kunnat datera den här byggnaden. Men den är antagligen inte särskilt mycket yngre än det yngre brandlagret. Det verkar som att man har känt till var bålresterna fanns någonstans, som man har satt byggnaden ovanpå där. Och det som är spännande med den här, det är ju framförallt kanske det att det finns ett hus rest på den här högen överhuvudtaget. Jag försökte hitta paralleller till det, jag har inte lyckats. Man vet ju att det speciellt i högar då, att det ofta finns båtnitar och sånt väldigt ytligt, olika slags fynd ytligt i högarna som... Vi har hört om Osebergshögen här till exempel. Det finns ju även andra gravar där man konstaterat att det har stått väldigt ytligt, kanske utstickande också, stäv och akter av båtar på högar och så vidare. Men här har vi då en byggnad istället. Den är inte särskilt stor, 3,7 × 3,6 ungefär. I ett av stolpålen så hittade vi en malstens underliggare. Och det är lite spännande eftersom det är ganska vanliga fynd i stolphus, i stolphål i hus, vanliga hus. Så det stärker liksom tanken om att det här är tänkt att vara ett hus, en byggnad som kanske har en symbolik som aspirerar just på hus på boplatsen, tänker jag mig. Det är ganska stadiga stolphål, så den har varit ganska stabil. Jag försökte hitta exempel som sagt, och det är inte så lätt på liknande då. Men ett är att man har hittat stolphål högt uppe på Sydhögen, Gällinge. Den byggnaden har ungefär samma storlek som gravkammaren i Nordhögen. Så därför har man velat se en parallell här mellan de här och... Då har tänkt sig att det har varit ganska samtida 900-talet, men den här byggnaden eller stolparna här hade ändå daterats till mitten på 1100-talet, så att den är ju senare än ursprungshögen så att säga. Ett annat exempel har arkeologikonsult grävt. Det är också en 900-talshög på ett litet gravfält i Grimsta, i Fresta socken. Det är ungefär 9 kilometer från Valsta. Den byggnaden är inte lika regelbunden i plan, men det är stolpbyggnad som har stått uppe på den högen också. Och man kan notera att även i den högen så fanns det mycket boplatsrester i fyllningen, i jordmanteln. Det är möjligt att det har en poäng liksom. Sen har jag det här. Till vänster så är det våran hög då med stolparna, och inrutat till höger så är det en snarlik stolpsättning från Skälbygravfältet som Gunnar känner igen. Måtten är nästan identiska, drygt 3 × 3 meter, och den står i en gravfältsmiljö då. Samtida ungefär. Det är möjligt att det finns en koppling där. Hur man ska tolka de där byggnaderna, det finns väl två spår som jag ser. Dels den här kopplingen med boplatsen och huset och boplatsresterna i högarna. Kanske finns någon symbolik där som har med koppling till boplats, kanske jordägande att göra.
Och då kan man ju också i sammanhanget, även om det är kanske lite långväg att gå, ta upp de här medeltida husen från Valsta gravfältet, där man har rest med, under medeltiden lagt hus ovanpå gravar. Det är inte säkert att det är medvetet, men det är möjligt. Det kanske finns en tradition in, längre fram i tid där, när man kopplar gravar och hus till varandra. Det finns också ett annat spår, nämligen att de här byggnaderna, speciellt Skälby och Valsta, då, så ligger de i den delen av gravfältet där också finns kristna skelettgravar. Så det är möjligt kanske att man har använt de här byggnaderna för att göra ordning de döda inför begravningen. Som Gunnar har föreslagit om Skälbyhuset bland annat och liknande strukturer på RAF 59 i Valsta. Kanske att vårt hus har med det att göra också. Oavsett hur man tolkar det här, så min poäng är att hade vi inte grävt den här högen så noga som vi ändå gjorde, så hade vi antagligen inte hittat de här stolphålen. Så det är väl egentligen två poänger man kan göra här. Dels, det är svårt att på förhand prioritera hur man ska gräva för att man tror att man vet vad man ska hitta. Det kommer alltid överraskningar. Och den andra poängen glömde jag. Ja, men den andra poängen är ju liksom att ge mig en poäng. Jag får nöja mig med den poängen. Det kommer på om en stund. Vad sa du? Ja, vi hittade ju några ben redan i början, så det var väl tur att de var med hela tiden. Men alltså det, ja. Överraskningar blir det, och det är svårt att prioritera innan. Och det är viktigt att man använder alla de metoder som står till buds egentligen, tycker jag. Mm. Jag slutar där. Tack så mycket, Anna.